Idag ska vi titta på hur vi använder laserskärning i några olika material som vi använder inom utställningsteknik. Häng med! Idag kan laserskäran ersätta många andra maskiner i en verkstad, till exempel CNC-fräs. Men även traditionella snickerimaskiner som till exempel en bandsåg eller en figursåg. Tekniken innebär väldigt hög precision och vi kan göra väldigt komplicerade former där vi integrerar mycket i samma detalj. En stor fördel är att skärsnittet är så extremt tunt, det är ungefär 0,2 mm. Det är väldigt lätt att rita upp de här kurvorna och förutse hur slutresultatet kommer att bli. Och till exempel hur olika delar kommer att passa ihop, som i det här fallet. Laserskärningstekniken den innebär ju stora möjligheter och stor flexibilitet. Inte minst när det kommer till att jobba med olika material. Den här CO2-lasern på 100 watt, den använder vi till olika trämaterial, till exempel MDF, som fungerar väldigt bra. Vi använder mycket akryl, och det här klarar ungefär 10 mm akryl ganska bra. Och sen har vi testat att köra 20 mm också, men det blev sådär och det tog väldigt lång tid. Om vi jämför med fräsning och sågning så är den här stora fördelen när det kommer till mjuka material som annars är väldigt svårbearbetade. Om man funderar på det här med om man behöver ha en egen maskin så är det ju inte så, utan många skylttillverkare har laserskärare som man kan vända sig till med sina filer. Och då kan man också fråga vilka olika typer av material de jobbar med. Metall brukar kräva mycket kraftigare maskiner och då används någon teknik som kallas fiberlaser. Och då finns det särskilda företag som jobbar med det. Ja, i dagens exempel så ska vi då visa den här delen av en utställningsvägg där vi har en touchscreen. Vi har på baksidan av den en sån här enkortsdator, en Raspberry Pi. I den här MDF-skivan som är laminerad med en plast, en vit plast på framsidan, så har vi skurit ut hålet för skärmen, vi har fällt in en knapp och graverat en text. Sen kommer det här att monteras och förses med en akrylkåpa där vi har skurit ut delarna här i laserskäraren. För att demonstrera den här tekniken. Och den här kåpan har då ett litet fläkthål eller luftinsläpp. Vi har diverse öppningar för portar till ljud, nätverk och så vidare. Tänkte att vi kunde dra igång maskinen och se hur det ser ut när vi skär. Laserskäraren använder sig av helt tvådimensionella kurvor som vi skapar i Illustrator, Inkscape eller Corel Draw till exempel. Det finns olika CAD-program man kan använda. Så det är helt tvådimensionellt. Nu är det så att i det här fallet så har vi dessutom använt 3D-CAD för att kunna testa hur de olika delarna ska passa ihop. Det passar väldigt bra när vi ska jobba med tredimensionella objekt i slutändan. Så jag kan visa lite grann hur modellen ser ut som vi har använt för att få ut de här kurvorna. Det vi har här är alltså det ni ser i den gröna akrylen. Här jobbar vi skala 1:1. Och materialet är 3 mm tjockt. Det är det också i den här CAD-modellen. Det är väldigt viktigt för att det ska fungera i slutändan. Själva enkortsdatorn och touchscreenen, det är modeller som jag har laddat ner från en sida som i det här fallet heter GrabCAD. Det finns flera andra sidor också där färdiga modeller på komponenter finns.
Vi sparar mycket tid, slipper vi hålla på och modellera upp allting. Utan vi fokuserar på det som är relevant här. Om vi tittar på hur de här delarna ser ut som ska skäras ut, så blir det på det här viset. Så jag har lagt ut de här tredimensionella objekten platt och sen exporterar jag ytterkonturerna till Illustrator. Och när vi har fått in våra kurvor i illustrationsprogrammet, eller om vi har ritat dem där, är vi helt nöjd med allting. Då kommer vi bara att använda utskriftsfunktionen i programmet, alltså print. Och när jag väljer print så får jag välja skrivare. Då väljer jag laserskäraren som skrivare och sen så går jag vidare. Hoppas att ni har fått lite inspiration och inblick i möjligheter med laserskärning. Skulle ni ha några frågor eller funderingar kring den här tekniken eller annan, så är det bara att höra av sig till oss här på Utställningsverkstaden.